Så jag ska lösa ekvationen här: då. x i kvadrat minus 100 är lika med 0. Det jag gör här då är att jag adderar 100 från båda sidor. Eller adderar 100 på båda sidor så får jag x i kvadraten är lika med 100. Sedan tar jag roten ur på båda sidor så får jag x är lika med antingen plus eller minus. Roten ur 100. Roten ur 100 är 10. Så jag får att x är lika med plus eller minus 10. Så jag kan skriva då: antingen så skriver jag x lika med plus minus 10. Annars skriver jag så här: då x1 är lika med minus 10. Och x2 är lika med plus 10. Så.